I början av 1900-talet räknades orangutanger i hundratusental över stora delar av Sydostasien. Vår rödhåriga släkting som har så mycket gemensamt med oss. Ungarna lever ihop med sina mödrar i många år för att lära sig till exempel vilka frukter och blad som går att äta i regnskogen. De visar känslor som vi, gråter till exempel. Men till skillnad från oss lever de ju i träden. Idag finns de bara kvar på Borneo och en liten spillra på Sumatra. Om skogarna fortsätter att försvinna som nu riskerar orangutangerna att utrotas. 30% av skogarna på Sumatra finns kvar. Det här har halverats sedan de senaste 20 åren tillbaka. Så den snabbaste avskogningen i världen. 11% årligen jämfört med 0,5% i Amazonas. Och jag har sett de milsvida oljepalmsplantagerna vid horisontens kant och bortanför det rök av ny mark som bränns för att skapa nya plantager av akacia eller oljepalmer. Förutom den snabba avskogningen fortsätter den illegala handeln med orangutanger. Mödrarna dödas för att komma åt ungarna som säljs. På olika rehabiliteringscenter får beslagtagna orangutanger gå i djungelskola. Frankfurts zoologiska sällskapsorangutangstation i utkanten av nationalparken Bukit Tigapulu har hittills återfört 140 orangutanger till det vilda. Problemet är bara att hitta skyddade skogar där det är säkert att släppa ut orangutangerna. Varje dag hörs ljudet av motorsågarna närmare och närmare stationen och gränsen till nationalparken. 2 years ago, I can see a lot of animal, bird hornbill, the tiger footprint, other animals, so many animals. But now it's difficult to find them. I never see hornbill anymore. Vi i Världsnaturfonden jobbar väldigt hårt med att se till att de här skogarna och markerna där de här djuren finns också kan sparas för framtida generationer. Och det finns mycket vi kan göra tillsammans. Man kan välja att stötta de här olika projekten. Man kan också välja att konsument satsa på produkter som har tagits fram på ett ansvarsfullt sätt. Titta till exempel efter palmolja som är certifierat.